Det blir så att ni som brukar vara här och har varit här någon gång, ni ska vara på era vanliga platser. Ni som inte har varit här förr, kommer Roland, ser vara nya, han kommer till att ta er i en klunga och gå runt och placera ut. Innan ni går ut så finns här då väskor och kassalådor. Birgitta kommer till sitta här och dela ut växelkassor. Jag kommer till att gå runt och klinga och samla er borta där traktor och så. En 7-8 minuter före öppning. Och då tar vi lite genomgång till och så kommer vi vår kampsång. Jag ser att den blir bra. 5 minuter kvar till vi öppnar vår 50:e loppmarknad. Och det känns underbart att säga att år efter år kan vi samla personal och grejer. Och vi ska veta detta att det är skänkta grejer allihop. Och det som har skänkt till oss, vi vill faktiskt att vi ska tjäna en krona på det. Det är ju idén med det hela. Så jag vill rekommendera att ta normalt betalt. Inga överpriser, det är inte det jag är ute efter. Men skänk inte bort grejer, det är inte heller meningen. För det är fel både med oss och med de som har skänkt. Så vi håller en lagom nivå. Jag tror att var och en begriper vad det är. Sen vill jag säga till alla säljare också att är det någon kund här som vill betala med kort, så har Peter en kortterminal. Peter har den orange på tröjan och kommer till att vara här nere i anledningen. Det får ni gå med där och få det i vårdnad. Så vi kan ta kort alltså. Och alla vet tydligen var ni ska vara. Och jag hoppas att ni har samlat där. Kommit överens inom grupperna om det är något särskilt som inte får grejas bort. För det finns inget sämre än att en står och begär en 50-lapp och så går kunden till en annan säljare, ah, jag har en 10. Det är inte bra. Det har förekommit, men det kan man kanske inte helt komma ifrån. Som sagt, det är 6 minuter kvar nu. Och när vi väl har skilts här, så gå tillbaka till ställena och titta på grejerna. Kom överens inom grupperna. Och så kör vi väl bara. Traditionella kampsång. Är ni med på den? Ja! Ja, ja det är Öja, ja det är Öja, som har kommit igen för att tjäna en peng. Ja det är Öja, ja det är Öja, som har kommit tillbaka igen. Är ni med på den? Thank you.
kronor. 1, 2, 3. En gammal fin dockevagn. Har jag 150 kronor för den? Har jag 100-lappen då? Ja. Där har vi två stycken. 20. 120. 120 där. 120. Kan vi gå på 120? 150. 170. 100. 200. 220. 220 ligger där. 220 fler bud. 220 där. Ska du bort på 220? 1. 2. 100 lappen igen. Då har vi där. 100 kronor där borta. 100 kronor. Bort på 100-lappen. 120. 120. 120. 1. 2. 50 kronor har vi där. Ingen mer. 80. 100. 100. Har vi här. 100 kronor ligger här. 100 ligger här. 120. 140. 140 där, 140, 1, 2, 140, 160, ni två stycken säger 160, 180 ligger där, 50 kronor, jag går på 50 lapp. 1. 2. 50 är 50 under loppmarknaden. Vi har ett par stycken som gör sin sista loppmarknad. Roland Larsson som har skött Öjaboden, han är inte här idag, han är en av dem. Och sen har vi då Arne som har gjort lastbilen, var det lastbil på 50 år sedan också, eller var det hundervagnen? Ja, det var låna traktorvagnen. Ja, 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 han har skött upp det. Men så var det att fortsätta med själva logistiken och vad som är det. Vi vill tacka. Vi är med Arne Nilsson efter 2015 års loppis. Hur har det gått idag tycker du? Ja, så vitt jag förstår har det gått bra. Borden börjar se rensad ut och det är vår målsättning. Du blev hyllad här precis med, först vi lyssnade på låten här som A-laget spelade in här till dig. Och sen fick du blommor av klubben här. Ja, man blev lite rörd. Ja. Det är ju
stycke historia som avslutas. Ja, just så är det. Det är det. Men du jobbar vidare här någonting ändå, eller hur känner du du ska... Rent fysiskt gör jag det inte, men därmed så har jag lovat att fortsätta administration och hämtningar och så vidare. Ja. Jag kommer väl till hjälpa bussen med annonseringar och vad det nu kan vara som han sköter hemifrån. Ja, precis. Så släpper man det inte helt. Nej, precis. Vad tycker du om Öja-låten här som de har gjort här till dig? Nu fick du en kopia själv så här som du kan lyssna på där hemma. Jag kan det, ja. Och, ja, jag blev ju väldigt rörd när den först kom ut i våras och tyckte det var helt fantastiskt. Och det tyckte jag naturligtvis fortfarande idag. Då får du hem och njuta och lyssna på den. Du, nu ska jag hem och räkna pengar. Ja, gör det. Vi tackar så mycket. Tack ska du ha. Tack.